Hej Starfam, välkomna till denna videon. Baserat på titeln antar jag att ni förstår vad denna video kommer att handla om. Connemaror! Wow! Nej men alltså, idag, för några timmar sedan, någon timme sedan, så anlände de nya Connemarorna till Stars TV. Och jag tänkte att vi skulle ta en titt på dem. Och vi börjar här i Pinta, där den första står. Och vad är det där för något? Ah! Vi tänker bort de vita renarna och sen börjar vi med den nya hästen. Här är det första och oh my god, den är så söt. Alltså, titta på det här. Den här hästen är ugullig. Oj, hej, vad händer? Wow, den där animeringen är så gullig. De har ju gett animarerna helt nya animeringar. Jag vet att de kan skaka sig, så här ruska på sig. Det har jag sett i den här trailern. En vecka, 4 veckor, jag minns inte vad de sa. Så kan man köpa den här hästen från level 1. Men sen kommer man behöva köpa alla Connemaror på Paddockön och vara i level 12. Så om du är lägre level 12 så rekommenderar jag dig att köpa en häst nu. Och det borde vara den här. Connemarorna kostar 810 stockcoins. Jag tänkte faktiskt ha och köpa den här för att jag rider på en häst som ser exakt ut som den här. Och som är Connemara, så det är ju fantastiskt. Så jag ska försöka hitta ett namn till den här. För jag verkligen rusade in när jag såg att den här uppdateringen kom. Och så ses vi snart. Okej, så vi har kommit till Jarlaheim där vi ska till Paddockön. För att titta på de andra två Connemarorna. Jag tror att det var två i alla fall. Ja. Jag är osäker på om jag ska köpa en till Connemara. Jag tyckte en var väldigt gullig. Var ska man köpa de här hästarna? Där nere! Åh! Fick lite hjärnsläpp där. Okej, här. Det här ser bättre ut. Här var det folk. Okej. Så. Här står det två stycken. Det står den här. Åh, vad gullig! Jag är osäker på om jag ska köpa två. För att om jag köper en till så kommer jag ha något med 800 stagons kvar. Jag vet inte om ni kan höra min fläkt just nu, men den gick igång som fan. Okej, det här är den andra. Den har exakt samma teckning som en av mustangerna. Men den har, vad är det, en strimläst säger man så, i ansiktet. Och den är för gullig. Jag älskar Connemarorna så mycket. Jag har inte köpt den här jättelänge, så jag funderar på om jag ska köpa båda. Jag står för lite beslutsångest här. Låt mig komma tillbaka så ska jag tänka på om jag ska köpa den här eller inte. Okej, jag märkte att jag inte filmade, men jag köpte den andra hästen. Det är bra för att jag har fortfarande råd med att köpa en till Connemara om det kommer om 4 veckor. Och då borde jag ännu mer slå på mig så att om det kommer nya färger så kan jag fortfarande köpa dem. Men jag tänkte att vi ska dra och kolla på hästarna för de borde stå i mitt stall typ nu. Så, vi ses i mitt stall. Låt om jag har min fläkt gå igång som in i bomben, men min dator är inte den bästa filmdatorn. Så, nu är vi hemma här vid Stis och ska kolla på våra nya hästar. Och shoutout till Star Stable, alltså hemställen. Jag älskar det. Oj, var är julgranen? Har flyttat på den. Titta! Här står med några nya små bebisar. Så jag tänkte att vi parkerar min arab här för tillfället. Och titta, här är Farsoul. Han kommer kalla sig Frans, för det heter han i verkligheten. Titta vad söt! Men hallå! Så ja, och manen korsar sig, wow! Ja, det här är Frans. Och här är Mistfall. Och han fick det namnet i ära till Mistfall som kommer öppnas nu i vinter, va? Mm. Han kommer nog få ägna mycket tid där. Så får det bli. Vem ska ta ut på en tur? Vi tar Frans nu. Jag vill ta ut båda. Oj, vad svårt det här blev. Men Frans. Jag har inget smeknamn till Mistfall, så om ni har något bra får ni gärna berätta för mig, för jag har inga bra smeknamn till Mistfall. Kolla här! Åh, vad gullig! Jag vill inte ställa mig spolspiltan för den är lite kaos. Ska vi se om vi kan släppa dig. Kolla vad fin! Jag har sett att de har till och med fått animationen så de rör på näsborrarna. Jag vet inte om ni kan se det nu. Men de så här doftar så rör sig de här spårarna. Får lite närmare titt på det. Ser ni där? De rör sig. Åh, vad gulligt. Det är fantastiskt. Han luktar på min axel. Tänkte vi
hoppar upp och ser vad som händer. Kalamarerna är ju inte jättestora. Men störelsebesidigt, de är ju så pass stora att de har lätt för att komma ikapp de andra. Oj, vad gullig! De har lätt för att komma ikapp de andra hästarna i race. Så jag tror att det här kan vara väldigt snabb hästras. Man får inte tävla med dem på tävlingen eller på ponnykampionatet. Utan det räknas som en häst. Jag älskar de här öronen. Får se om vi kan komma lite närmare. Så där på något sätt kanske. Jag älskar den här hästen. Jag kommer nog rida väldigt mycket på de här. Jag älskade det här med att de ruskar på sig. Det tycker jag var väldigt fint. Och jag älskar att öronen går i olika åt olika håll. Kanske de gjort förut också, men det är väldigt tydligt nu. Klider de sig just på foten? Om de gjorde det så älskar jag stå och säga wow. Det här är urgulligt. Jag kör här, vi stoppar in Frans igen. Oj, vänta va? Det ser ut som att hästen haltar. Titta! Wow! Spännande! Jag tror så här, någonting jag inte gillar med hästen just nu, det är skritten, den ser lite plastig ut. Ungefär som när araberna kom första gången. Om ni ser på frambenen, de är väldigt så här. Det ser ut som benen bara glider åt alla håll. Men vi stoppar in Frans, om vi kan rida ut lite på mitt fall. Så får vi se hur båda ser ut. Oj, den här hästen är så söt. Ruskar lite på sig. Men promenerar ut härifrån. Så ska vi se om vi kan rida lite i paddocken och kolla på gångarterna. Alltså jag älskar den här hästen. Jag tycker att fötterna glider lite väl mycket. Det måste jag säga. Om du kollar här på foten med en liten strumpa på. Så ser du hur den liksom bara glider längs marken. Så det önskar jag att Star Stable kan fixa någon gång. Extremt gulligt. Jag gillar formen på hästen. Att den liksom, det ser nästan ut som den skjuter, ja den skjuter upp ryggen lite. Det är jättefint. Den har en fin hållning på huvudet. Ett fint flow i traven. Extremt söt. Jag gillar öronen väldigt mycket. Så han ser lite stel ut just nu. Så fort går det inte. Men det kanske ser bättre ut när hästen är lite mer levelad. Testar vi kort galopp. Den har vänster galopp i kort galoppen. Den ser fortfarande lite stel ut. Men alltså det gjorde ju araberna också. Så jag antar att de kommer fixa det någon gång. Fortfarande vänster galopp i arbetsgaloppen. Extremt gullig. Måste jag säga. Och jag älskar, om jag tänkte på att nu när man har kort galopp så ligger pannluggen mitt för. Men när man ökar, då flyttar den på sig. Oj, vad fint! Så man ser hela pannan på hästen. Gud, oj, det där älskar jag. Wow. Här byter den till höger galopp. Åh, vad gullig. Vi ser fortfarande att, vi ser att hästen, förlåt. Hästen tar ut sina språng väldigt mycket. Jättefint. Wow, jag kommer älska att springa på den hästen. Pannluggen flyger med i tempot. Okej, så Star Stable bokstavligen bara stängde mig ute. Nu har jag zoomat in. Då kan vi se pannluggen och hur gulligt det här är alltså. Wow, säger jag bara. Star Stable har gjort ett fantastiskt jobb. Ska se full fart här. Jag älskar den här hästen. Finns det mer att säga? Jag tror inte det. Den här hästen är definitivt den bästa på Star Stable just nu. Den är väldigt fin och väldigt, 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 väldigt gullig. Ska se om vi kan få lite stegningar också. Okej. Spännande. Det ser lite annorlunda ut från andras. Och det går lätt att ta sig ur den. Kan vi backa? Backningen ser lite onormal ut, men det är på alla hästar. Jag skulle ge den här hästen 5 av 5 hovar alltså. Extremt gullig. Jag älskar den. Så väldigt bra gjort Star Stable. Men det var det för den här videon. Jag hoppas att ni prenumererar. Vi är snart uppe i 300 prenumeranter. Det är helt sjukt. Och så ses vi snart igen. Kanske till och med idag. Vem vet. Vi hörs och ses hörni. Hejdå!